Välkomna till Riks. Jag sitter här med Elsa Widding, välkänd klimat- och energidebattör och nybliven riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen. Tack så mycket. Du gjorde igår ditt första framträdande i riksdagen i samband med en allmän debatt. Och du pratade energi, utsläpp och klimat, och du sa bland annat då, och det har ju uppmärksammats, att det saknas vetenskapligt stöd för att tala om en klimatkris. Och vi ska se, och då gick många upp och tog replik, och vi ska se ett klipp här där socialdemokraten Markus Selin uttrycker vad han känner inför vad du sa här. Det är bedrövligt. Jag skäms. För 24 timmar sedan stod vi och lyssnade på Ulf Kristoff Kristersson här i riksdagens kammare. Talade vitt och brett om klimatarbetet, Parisavtal. Och här står vi 24 timmar senare, en natt senare, och lyssnar på det största underlaget i det här regeringsunderlaget. Och rent ut sagt drar hela arbetet för att rädda vår planet i smutsen. Fru talman, jag ska hålla igen känslorna lite här. Men för ledamot Widding kan jag rekommendera att gå ut här på Mynttorget på fredag. Lyssna på ungdomarna. Se ungdomarna i ögonen. Kan förklara för dem att vi inte har någon klimatkris. Det är våra barn, våra barnbarn och barnbarns barn som vill och kräver av oss här inne i Sveriges riksdag att vi ska ta tag i det här. Tack. Vad var frågan? Elsa Widding, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, jag förstod inte riktigt. Jag är inte så van vid det här, så jag förstod inte riktigt frågan om jag nu fick någon. Men jag kan bara säga att det är bra att läsa på. Jag har ägnat i princip all min lediga tid, eller all min tid, sen AR6, den senaste rapporten från IPCC, kom, att tillsammans med ett större antal professorer inom de grundvetenskaper som klimatfrågan bygger på, analysera data och vad som faktiskt står i de här rapporterna. Så att jag kan säga att jag vet inte var jag ska börja. Men nu pratar jag inte om extremväder, det kanske kommer senare. Men det är väldigt viktigt då när det gäller våra barn att vi förmedlar vad vetenskapen säger till dem och ingenting annat. Det får vara slut på religionen. Elsa, känslor, upprördhet. Du svarade sen då att det får vara slut med religionen i den här frågan. Vad menar du med det? Ja, men det är ju som en religion. Ja, men som du också märkte så det var ju faktiskt ingen som kommenterade överhuvudtaget någonting av den fakta som jag då ansåg att, eller som jag la fram, utan det var ju bara känsloyttringar hela vägen. Mm. Jag pratade om att det är symbolpolitik och att vi sänker våra utsläpp. Det kan vi absolut göra och det kan vara bra för att visa vägen. Speciellt om det handlar om ny teknik. Men det är ju ingenting som kommer påverka temperaturen vid seklets slut. Och sen så redogjorde jag inte för beräkningen, men jag angav den här siffran. Men det är ju ingen som kommenterar då att nej, vi påverkar väsentligt mycket mer temperaturen till exempel. Eller att man, när jag till exempel säger att IPCC sa någonting, man var väldigt rädd för freoner och alla växthusgaser, inklusive koldioxid, den exponentiella tillväxten. 1990 sa jag till exempel. Och det kunde man ju kommenterat också. Mm. Så en debatt i Sveriges riksdag, men inga sakliga motargument här, kan man säga. Det var det. Nej. Det uppmärksammades ju en del att du sa, om vi tar ett specifikt ämne så ska vi komma in på det där med klimatkrisen senare. Det gäller det här med att hjälpa andra länder, det vi kanske kan kalla fattiga länder, låter lite märkligt, men att finansiera kolkraftverk med hög verkningsgrad. Vi skulle alltså hjälpa andra länder att bygga kolkraftverk. Det har också uppmärksammats. Kan du berätta vad det här handlar om och hur du tänker? Ja, det där är ju en väldigt stor diskussion, och Världsbanken till exempel vill ju då inte längre finansiera kolkraft till fattiga länder. Och det är kanske för många saker som man måste förstå i det här. Men det är fortfarande så att det finns många människor, många miljoner människor som inte har tillgång till energi. Mm. Och det är, som jag sa, eller jag skrev på Twitter igår, tror jag det var, det är faktiskt förödande. Både för dem själva och också för miljön.
Så att det är självklart så att vi har ett ansvar att försöka hjälpa människor ur fattigdom. Och när vi gör det, då sänker vi ofta, det pratar ju ofta Hans Rosling om, då sänker vi nativiteten. Och just där, hur många människor vi är på jordklotet vid seklets slut, det är det som skiljer de olika utsläppsscenarierna åt. Det är en väldigt stor viktig faktor för hur mycket stora utsläppen blir. Så att därför är den enkla logiken att om vi hjälper de här länderna att bygga effektiva med hög verkningsgrad kolkraftverk. Det är självklart mycket bättre om de kunde bygga kärnkraft, men det är kol de har. Alternativet för dem är att bygga dåliga kolkraftverk, låg verkningsgrad, ineffektiva verk, eller att inte bygga någonting alls. Då bygger de ingenting alls, ja, då är det väldigt många barn som dör. Och det är väldigt cyniskt, tycker jag, att liksom, varför skulle jag, om jag bor i ett fattigt land, låta mitt barn dö för att kanske då temperaturen ska sjunka med någon hundradels grad vid seklets slut? Alltså, så funkar det ju inte, utan jag tycker att vi har ett ansvar där. Och framförallt då så tror jag att långsiktigt så är det också bra för klimatet. Det här är en debatt som i alla fall som icke-expert som känns lite ny. Att man tänker så här långt i flera steg. Men du ser alltså en koppling här mellan utveckling av välstånd och minskade utsläpp. Det är så du tänker i grund och botten. Men det är absolut så. Det är definitivt så. Det är bara att titta på vad som ligger i de här olika utsläppsscenarierna. Vad är det som styr hur stora utsläppen blir vid seklets slut? Ja. Och som jag sa, en viktig faktor är hur många vi är. Ja, bra. Du har ju redan förklarat det. Det är ju så att de här känslorna som vi pratade om i början och det faktum att ditt framträdande här har uppmärksammats. Direkt så blev det rubriker i Svenska Dagbladet till exempel. Det handlar mycket om att det finns då ett dominerande narrativ som man brukar säga kring klimatkrisen. Så jag tänkte ta några frågor här nu så ska du få förklara sen vad du menar med kris. Första enkel tydlig fråga. Har enligt dig klimatet förändrats anmärkningsvärt snabbt under de senaste decennierna? Det har det absolut gjort. Under de senaste 42 åren, som jag faktiskt sa också i kammaren, enligt Copernicus databas, breddgrad 40-90 grader nord så är det 2 grader. 40-90 grader syd så är det över land 0,08 grader och 0,00 över hav. Tror du, fråga två här. Eller får jag säga en sak till? Ja, absolut, varsågod. Ja, men sen kan man säga, när du tittar globalt då, då är det precis samma trend som det har varit sedan 70-talet. Enligt satellitdata, UAH 0,14, närmare marken 0,19 grader per decennium. Och om du plussar ihop det här de kommande 78 åren, då hamnar du ungefär där som IPCCs, om man säger, huvudscenario, när de kom fram till de här 2,7. Då hamnar du faktiskt ungefär där. Så att, liksom, det mest sannolika är ju att trenden kommer fortsätta ungefär som idag. Hänger den här förändringen, trenden som du säger, ihop med utsläppen av koldioxid? Till en väldigt stor del tror jag det. Det vet vi ju inte eftersom IPCC, jag har ju helt och hållet utgått ifrån IPCC ställningstagande, när jag har skrivit den här boken till exempel som kommer om 2 veckor. Då är helt utifrån IPCCs data, deras sista rapport. Och då kan man säga, visst, man kan ifrågasätta om det är helt korrekt att säga att det kom från lilla istiden, kallas perioden 4000 år, och sen har temperaturen gått upp enligt IPCC då med 1,2 grader sedan 1880 ungefär. Och då säger de att hade inte vi släppt ut koldioxiden, då hade vi legat kvar. Det hade inte varit någon temperaturstegring. Det kan man ju tycka kanske är lite konstigt, men även det har jag som en förutsättning i hela min analys. Så när man då använder ordet klimatförnekare, vilket är ett konstigt ord, vilket då skulle betyda att man skulle förneka att klimatet har påverkats av våra utsläpp. Nej, alltså, det är ingenting som du kan känna igen dig. Alltså, det är som att man skulle förneka medellivslängd eller någonting sånt. För klimat är ju, alltså, klimat är väder över 30 år. Så att Klimat är ingenting du ser, så att det är därför det är svårt att förneka. Men det som är kontroversiellt är kopplingen mellan utsläppen och klimatet. Jo, självklart. Och där vill gärna dina politiska motståndare, de kommer ju vilja sätta narrativet att du är en klimatförnekare. Jo, men, alltså, det men visar du bara ser kopplingen mellan utsläppen och klimatförändringarna. Ja, absolut. Ja, just. Alltså, jag ställer mig helt bakom IPCC, jag försöker bara redogöra. Och jag tycker att det kanske, jag vet inte om vi ska komma in på frågan kring det här med krisen. Jo, det ska vi göra inte. Nästa. Okay. Men då vill jag bara fråga en sak till, för jag försöker förstå det här. Vad är det dina motståndare greppar när de försöker säga att du är en klimatförnekare?
vad de försöker greppa. Ja, jag tror att de, vad är det de stör sig de på? De blir så frustrerade för de är så dåligt pålästa helt enkelt. Så de har inte förstått, de har ingen aning om vad vetenskapen faktiskt säger. Nej. Och sen så tror jag en stor sak är att det jag refererar till det är ju IPCC AR6, Assessment Report 6. Den fysikaliska vetenskapen som okay. är VG1, det är den fysikaliska vetenskapen, ja. Som säger en sak. Och de har ju blivit väldigt mycket mindre alarmistiska. Mm. Men fram till då förra rapportomgången, då använder de också då som referensscenario det här extrema scenariot som säger att vi ska släppa ut 100 eller 120 gigaton koldioxid per år vid seklets slut. Men den här gruppen som heter arbetsgrupp 2 som tittar på konsekvenserna av klimatförändringarna, alltså konsekvenserna i form av till exempel värmeböljor och sådana saker. De, när man tittar i deras material så är det ofta referenser till de här lite mer extrema scenarierna. Mm. Så att det liksom hänger inte riktigt ihop. Okay. Så att, jag tycker, och jag kan inte säga att det är fel. Jag menar bara att när man läser Working Group 2, då ska man vara medveten om vad referensen är i form av vilket scenario. Mm. Jag förstår. Om jag förstår det här, jag försöker greppa, så är det så att du vänder dig egentligen inte mot det här sambandet som man etablerar, utan det är det här narrativet kring, alltså det är krisen och att man hela tiden väljer de dystraste siffrorna. Det är det som du någonstans försöker Ja, och så tycker jag också att det är väldigt tråkigt att man, när man tror att varje väderhändelse är beror på koldioxiden. Jag menar, vi har haft extremväder alltid. Mm. Och IPCC säger ju att när det gäller värmeböljorna så blir de lite varmare. Man kan säga, som jag sa också i kammaren, att variansen är densamma. Så att köldknäpparna blir också lite varmare. Mm. Men i övrigt då, när det gäller orkaner, stormar och alla de här sakerna. Mm. Då har man inte kunnat visa det statistiskt att det skulle bero på klimatet. Men när du lyssnar på SVT och alla andra kanaler, då är det som en självklarhet. Ni ser ju hur det brinner. Just det. Och det tycker jag är väldigt, väldigt beklagligt, för att det är skrämselpropaganda. Mm. Så då får man gå in lite bättre i vetenskapen och se vad som faktiskt står där. Ja, och apropå det. Du vänder dig då mot att man använder det här uttrycket klimatkris. Varför det? Nej, men jag tycker att det är stor skillnad på kris. Jag läste här, det var någon som sa att det är som att säga att att det inte är ett krig i Ukraina. Mm. Kriget i Ukraina, det är självklart en fruktansvärd kris. Mm. Jag tycker också att det är en kris när det gäller energin och människor tvingas frysa ihjäl. Vi kanske får blackouter och elpriset är så högt så att folk har inte råd att värma sina hus. Det är en kris. Eller som jag sa igår, man får gå och lägga sig tidigt för att slippa frysa. Det är en kris. Mm. Men man måste skilja på kris och hot. Och vad jag menar då är att om IPCC så sent som 2013 tror att det finns en risk att vi går mot ett utsläppsscenario vid seklets slut på 100-120 gigaton koldioxid per år. Mm. Och man sen vid nästa rapporttillfälle, hösten 2021, talar om att nej, vi följer SSP 2-4,5. Där ska vi landa på 10. Mm. Det är stor skillnad på 10 och 120. Då kan man väl säga att den där krisen som vi såg komma, den ser vi inte komma längre. Det är så jag menar, att det kan ju inte kallas en kris. Det kan möjligen vara ett hot på längre sikt. Jag skulle vilja säga att hotet skulle nog vara om det här fortsatte till 2300. Men jag menar, vi vet ju varför kurvan viker. Kurvan förväntas vika runt 2060 och det beror vilken på Kina. Kurva, alltså utsläppskurvan. Okay. Mm. För den har nämligen varit ungefär, den var 36 gigaton koldioxid per år 2012. Och den var ungefär där 2022 också. Alltså på grund av covid så gick vi ner till ungefär 36, och säg 38 då. Mm. För det var den tidigare. Så säg 38 gigaton koldioxid per år då. Nu pratar jag inte koldioxidekvivalent utan IPCCs Y-axel. Mm. Allra sist kanske när vi slutar. Det är fruktansvärt viktigt att förstå. Va? För att om man då befinner sig, och tittar man då på den kurvan som IPCC antar att vi, eller anser att vi följer, det är så de kommer fram till de här 2,7 graderna också vid seklets slut. Det är samma kurva. Då ligger vi alltså där på ungefär 40 och sen så viker det neråt någonstans runt 2060 på grund av att Kina och Indien då sannolikt kommer att få igång mycket mer kärnkraft och fasa ut den här kolkraften som de nu har byggt. Och bygger. Så ett avtagande potentiellt hot snarare än en kris kanske? Ja, men det är precis så. Hur ska man annars tolka det? Och det är onödigt att skrämma upp som att det är en kris och det brinner. Självklart är det en otroligt viktig fråga och det är väldigt viktigt vad vi gör. Men vi har ju lärt oss väldigt mycket mer under bara de senaste 20 åren. Och det är också därför som vetenskapen har ändrat sig.
Alltså, det är väldigt viktigt att vi har de här IPCC-rapporterna, att vi har något, ett faktaunderlag som vi på något sätt kan komma vara överens om att det här är den bästa samlade vetenskap som vi har. Och då ska vi ju helst referera till den och inte till massa andra känslor eller till barnen på Mynttorget. Jag tycker vi ska gå och ställa oss där och prata med dem faktiskt om att ni behöver inte vara så oroliga. Nej. Stort tack, Elsa Widing, för att du ville komma till Riks. Tack. Och stort tack för att ni tittar på Riks.